Välkomna allesammans till dagens väldigt unika och speciella video. Nu undrar säkert de flesta av er vad det här ska handla om, och svaren till den frågan kommer alldeles strax. Så slå er ner, ta fram lite snacks och dricka, och låt mig presentera den stora nyheten. Alltså jag är så sjukt nervös, för jag har absolut ingen aning om vad folk kommer tycka om det här, men jag menar, here we go! När det kommer till det innehåll jag producerar här på YouTube, så är en av de viktigaste faktorerna för mig personligen att utveckla och förbättra det innehåll jag gör, och det är något jag strävat efter ända sedan jag började med den här kanalen, vilket också är en personlig drivkraft för min motivation. Och innan jag höjer era förväntningar för mycket, så ska jag direkt ta och spräcka bubblan om att det här skulle vara en form av face reveal eller något sådant, för det är det inte. Och jag ber om ursäkt för potentiella besvikelser när det kommer till just den frågan. Jag planerar och hoppas på att kunna göra både face reveal och vlogs och massa annat kul IRL-innehåll i framtiden. Och jag vet att många av er också ber och väntar om det, men jag är inte personligen redo för ett sådant kliv riktigt ännu. Men det är definitivt något jag vill göra när tiden väl kommer. Nej, dagens nyhet är lite annorlunda och jag tänker inte dra ut på det något mer, så det är med extremt spännande glädje och nervositet jag vill presentera. Min nya kanal! Duno 2, eller Duno Extra som den egentligen heter, är min nya extra-kanal där jag kommer expandera det innehåll jag gör här på YouTube. Och nu har ni säkert många funderingar och tankar kring det här valet, så jag ska försöka förklara så gott det går. Till att börja med vill jag vara noggrann med att göra det helt tydligt för er alla att den här kanalen inte på något vis kommer ändra, ta bort eller påverka min huvudkanal överhuvudtaget. Jag kommer lägga upp exakt samma innehåll på min vanliga kanal som vanligt, samma tider varje dag, precis som vanligt. Den nya kanalen är alltså 100% bonus och är precis som dess slogan, bara mer. Skillnaden på innehållet kommer dock vara stort, så här kommer all information om den här nya kanalen. Det första och viktigaste skillnaden är att kanalens innehåll, till skillnad från min huvudkanal, inte kommer vara helt anpassad för alla åldrar. Så ifall man är en yngre följare så bör man ha en föräldrars tillstånd för att kolla på vissa videos. Det är så här, jag älskar spel och mina favoriter är definitivt Roblox och Minecraft både som spel och plattform. Men jag älskar också mycket annat, som till exempel skräckspel, vilket jag inte kan lägga upp på den här kanalen då vissa inte tycker om det eller får kolla på det. Så därmed kommer jag alltså att lägga ut videos på både skräckspel och spel med lite mer våld och liknande på den här nya kanalen. Och jag planerar också att lägga ut serier jag inte tyckte passa in på min huvudkanal där. Så ifall ni vill se mig köra något spel som inte är lika populärt eller så, så kan det hända att det kommer där. Spelinnehållet kommer också variera rejält, allt från liksom The Forest till Portal 2 och andra liksom mindre indiespel och liknande kommer dyka upp på den här kanalen. Kanalen kommer också till en början vara mer serieuppdelad, medan ett till ett par spel åt gången för ett kontinuerligt upplägg av videos som man enkelt kan följa. Ja, jag hoppas verkligen att detta ses som en positiv utveckling och ett bra tillägg till mitt innehåll här på YouTube, och jag hoppas även att du vill följa mig vidare på den här resan. Den nya kanalen ligger redan uppe och länken finns i beskrivningen nedanför och i chatten för er som kollar live just nu. Så in och prenumerera också på ringklockan för att vara en av de första i hela världen att följa min nya kanal och ta del av detta tillskott av videos som börjar redan idag, precis nu, med den första serien SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated. Hörrni, tack så extremt mycket för all er support. Har ni extra frågor så är det bara ställa det i kommentarsfältet nedanför, så ska jag göra mitt bästa för att svara på så mycket som möjligt. Ha nu en fantastiskt fin dag, så hörs vi imorgon i nästa video, eller redan nu på den nya kanalen. Ta hand om er, hejdå!